Ta bort den här sektionen. Ta en sektion om dig själv. Jag heter Anna Leon. Så här känns så skit. Jag heter Fälsson. Fanny. Fanny. Den bättre utav oss. Vilma. Vilma. Kajsa Lotta. Vi måste ha något såhär otimt. Du måste, du vet såhär, vad heter det såhär, pom-pom. Alltså mina familjer tar ju över hela kanten. Ja men så, det bara, om jag är rätt igen såhär, wink, wink, wink. Vilken är Finlands soligaste stad? Okej, vilka städer kan Jakobstad. Jakobstad. Ska vi säga Åbo? Det svaret antagligen. Ja, antagligen är Vasa. Okej, ska vi säga Vasa? Nej. Okej, vad tror du att det är? Ska vi ta Åbo? Åbo känns soligt. Hallå, se en sex på som du vinner så tar vi Åbo. Okej, det är en sex på sig. Är det 43 eller 41? Det är på sig. Okej, du vann. Åbo. Mm. Finland vann Eurovisionen. Vad hette gruppen och låten? Lord of the Rings! Här kommer en fråga om Fanny, det är inte som SV. Var finns Mumindalen? I Mumindalen. I Finland. I Finland. Vänta, det är 15 mil norr om Helsingfors. Ja. Okej, nästa fråga. What is the name of Finland's longest bridge? Yes. Long bridge. Vad brukar man säga att Finland kallas? Det här var jävla svårt för mig. Men det är känt som Finland är också känt som ishockey. Nej, alltså om man Iselainen vodka. Om man skulle säga till exempel det är obvious med Mumindalen. Vad är ert svar? Mumindalen. Okej, men nämn tre städer i Finland. Åbo, Helsingfors, Vasa. Finska namnen, Vasa. Helsinki. Och så Vasa. Vasa. Åbo heter något annat. Turku. Nej. Spänk. Vad heter Finlands president? Nej, men han heter säkert något typ. Alltså det är ju något så här. Fyllonkon. Nej, jag tror en kille för förut var det en tjej, tror jag. Ja. Vad är det? Okej. It's correct, yes. Ja, men vi kommer sen så här. Mm. Var känt i Finland. Alltså ingen har begärt. Han heter Mumilainen Hockeylainen. Exakt. Alltså slutar allt med linen och allt handlar om Mumindalen. Mumilainen. Mumilainen. Alltså, vad sa du? Blåvit. Nej. Blåvit. Alltså den är vitt kort och vitt. Vit bakgrunden, vad säger jag. Hur många bor i Vasa? Vasa. 40 000. Jag och Fanny och hela skolkursen som brukar där. Vad är Finlands valuta? Euro. Vad ska jag kolla i ett svar? Euro. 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 Ja, euro. Euro-linen. Alltså, vad kallas finska hockeylaget om Sverige är 3 kronor och Finland? 3 kronor är Sveriges statsvapen. Alltså, vårt statsvapen är Mumin. Ja, det måste vara Mumin. Vad säger du? Mumin. Vad är det? Det är ju det vi kör på idrotten, det är som brännboll typ. Ja, men det är boboll. Säkert att inte det visar nummer 4.
Det är hals och vodka. Det är bara mina båda. Det är precis våra gymnastikkläder. Det är sådär Moomin drinking game. Jag fick lära mig sin Moomin och drink. Nämn sex karaktärer från Moomin. Okej, Lilla My. Lilla My. Lilla My. Snusmrik. Morran. Mumin. Mumin mamma och Mumin pappa. Mumin mamma och Mumin pappa. Så alltså, vi hade ju fått 10 rätter. 10 av 10. 10 av 15. 10 av 10. Så vi hade ju fått. Nu måste vi köra. Okej. Alltså, jag måste göra vågen. Kör vågen. Vänta, vem är jag? Mumin. Vi tar den med Anna röda ögon. Gå ner lite. Där. Där är jag ett problem.